Nej, du är inte på det. Nu är jag på. Jättekul att vara här och jättekul att det kom så många. Och jättekul att den här mikrofonen fungerar. Jag är nämligen sjuk. Och ni vet ni, ju större man är desto ynkligare blir man. Så att jag äter både antibiotika och slemlösande medel som det heter numera. Hostmedicin heter det när jag var liten. Och det är inte för att ni ska tycka synd om mig, men jag tittade på förra gången jag hade hostat och läste in en bok. Så för att inte förstöra hela inläsningen så en veckas tid så drack jag Cochliana, tror jag heter. Det ska ni inte göra en vecka. Det innehåller nämligen morfin. Och det slutade på akuten. Förstoppning heter det. Det är inte roligt. Så nu tog jag en annan hostmedicin som heter Molipect. Och så tittade jag på biverkningarna. Och där står det att muntorrhet, hallucinationer och aggressivitet. Så om ni vet, om detta händer så vet ni vad det beror på. Det är hostmedicinen. Jag har under ett väldigt lång tid sysslat med högläsning. Det vill säga jag har läst in väldigt många ljudböcker. Och jag började väldigt tidigt med det. Tidigare än vad marknaden önskade. Så mina första böcker som jag läste in på 80-talet köptes av nästan ingen. Beatles-böckerna. Jag läste in Johnny Carrés Björnen som kom in från kylan, och den låg bara i ett, ska jag säga, kylskåp till 90-talet någon gång. Slutet då började jag sälja. Så att i 90-talet började ljudbokens boomtid. Och alla de stora förlagen började pröva att spela in, och nu mera är det så att de stora böckerna som de ger ut så ska ljudboken ges ut samtidigt. Och det är ju skojigt för oss som läser in. Så jag har väl, skulle jag tro, läst in kanske 100 böcker. Och jag tycker att det är väldigt spännande. Jag tycker väldigt mycket om det. Och det är, som jag brukar säga, kanske den äldsta konstarten vi har. Tillsammans med grottmålningar och liknande. Men långt innan teater och kanske till och med långt innan musik fanns. Det ska jag inte svära på, men det var högläsning som gällde innan man kunde skriva och teckna ner saker och ting. Jag tror att till och med Odysseen och Iliaden är memorerade versepos som man berättade, som Tom Homeros berättade högt. Så att det är en fin konstart. Och en konstart som man kan gå från. I min värld så är jag ju yrkesskadad helt och hållet. Så jag kräver absolut precision och nu kommer det vatten. Eller inte hostmedicin. Nej. Kan det kanske ja. Men inte aggressivt. Nej. Tack. Jag ska spela en föreställning klockan 12 imorgon, så jag ska prata lite försiktigt så att jag inte förstör den här eländiga rösten ännu mer. Det är bara en timme, så det ska de gå imorgon också. Jag lyssnar ju då naturligtvis på andra inläsare, och en del tycker jag är väldigt bra, en del tycker jag inte är speciellt bra. De är ju oftast kända namn, men det är som sagt inte bara jag som är sådär kinkiga. De som lyssnar mycket på ljudböcker är lika kinkiga de. Jag har varit många år på Bok- och biblioteksmässan och stått vid ljudboksståndet. Och där kommer de som är flinka ljudboksköpare och är benhårda. De går fram och så säger den och den och den kan ni ta bort. Men den och den och den ska ni låta läsa mer, för de kan inte. Och så vitt jag förstår så har man en 5-10 minuter på sig. I en bok på 14 timmar.
Då har folk bestämt sig, nej, det här går inte att lyssna till. Eller, det här var intressant. Så det är en väldigt kritisk publik som lyssnar på ljudböcker. Och det har väl att göra med rösten. Det är trevligt med en behaglig röst. Men det har också att göra med hur man dramatiserar. Det har också att göra med att man betonar rätt. Att man gör karaktärerna. Inte, alltså det finns ju alltid 15 olika personer i en bok. Och att man har lite annorlunda karaktärer på dem där. Jag brukar roa mig rätt ofta med att lyssna på barnradion mellan 4:00 till 6:00. Och där är det ju, det är väldigt intressant. Men det är ju, de sänder den här barnradion från olika delar av Sverige. Så det är väldigt många olika skådespelare för det mesta som läser sagorna. Och det tycker jag är väldigt bra. Och det tar i för mycket tycker jag och så vidare. Men det är skojigt med sån högläsning. Och när jag var liten, då fanns ju ingen television. Eller som min god vän Anders Forslund, musiker, brukar säga när vi började, då fanns det ju ingen el. Men det fanns ingen television, så att vi lyssnade ju bara på radio. Och den här radioteatern, ungdomsteatern, långa serier med deckare. När jag var liten så låg jag alltid, jag tror att torsdagskvällar, och gick en serie flera år i rad som hette Paul Temple. Med Gunnar Sjöberg och Anita Björk, tror jag. Och det var ju oerhört spännande, tycker jag. Så hade de en väldigt obehaglig signaturmelodi som alltid avslutade. Jävlar vad rädd man blir. Och det fanns alltid det som ni vet, cliffhanger till nästa avsnitt. Att, jag minns en gång, de hade sagt till på Tempel, åk inte till Reading. Och så på slutet utav programmet och så fann jag telefon och sa, ja, skulle vi kunna ses imorgon? Ja, var ska vi träffas tycker du? I Reading. Och sen går den här högläsningen. Alla har väl läst sagor för sina barn och sina barnbarn. Och det är ju väldigt tacksamt, tycker jag. Även fast barnen så småningom kan hela storyn utan till. De vill ju höra samma saga om och om igen. Och är det då ett avsnitt som man tycker, här händer ju ingenting. Alltså att, nej, det där hoppar jag över. Nej, du hoppar över det. Men ni kan det ju utan till. Visst någon anledning. Men det är väldigt tacksamt. Och jag tror att det är lika tacksamt att läsa för alla faktiskt. Och många av er är läsombud, va? Hur många då? Oj, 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 vad trevligt. Vad trevligt. Jag tror, eller jag är helt övertygad om att ni kommer att göra väldigt många människor väldigt glada. I det läget som man kanske har, när man inte kan läsa själv, så är det väldigt bra att någon annan läser för en. För vår del som läser i ljudböcker är det ju det är en av de få kulturgärningar jag tycker att vi har gjort under livet. Att plötsligt skaffa en ny läsekrets. Dels skaffa en ny läsekrets som av arbetsmässiga skäl inte kan läsa. Det vill säga långtradarchaufförer, skogsmaskinister, handelsresande, folk som har väldigt långt att åka till jobbet och så vidare. Men dessutom för de som har lässvårigheter, synskadade, dyslektiker, reumatiker var en ny grupp som man inte hade tänkt på. Som alltså inte kan bläddra, byta blad. Och där vill jag nog påstå att jag har gjort en kulturinsats. Och märkvärdigt nog, så av allt det som Stefan sa, jag har varit med i de flesta media. Och det är mycket möjligt att jag har blivit uppskattad någon gång, som du sa. Men det är väldigt sällan som folk talar om det för oss.
Alltså, jag vet inte hur många av er som har varit på teatern och dagen därpå ringt till någon skådespelare ni tyckte om och sagt åh vad bra du var igår. Det händer ju aldrig. En mindre film, för det är ju liksom, ja, de är inte ens där. De har ju spelat in det där för ett år sedan. Men då kan man ju säga, åh vad bra skådespelare var. Men ljudböcker är en helt annan sak. Jag har aldrig i något annat medium fått såna, så mycket samtal och så mycket brev från folk som säger att åh, jag lyssnar på den. Och jag fick ett brev från en kvinna som hade bott i England i 30 år, så att jag upptäckte plötsligt att jag började tappa bort svenska. Och då rekommenderade några av mina svenska kamrater att men lyssna på lite ljudböcker, det är ett bra sätt att hålla svenskan. Och då började jag lyssna på din inspelning av Michail Bulgakovs Mästaren och Margarita. Och jag börjar få panik nu, för jag har bara 20 sidor kvar. Och jag vill inte att det ska ta slut. Och en annan gång fick jag ett samtal klockan 3 på eftermiddagen och det var någon som sa, är det Thomas Bolme? Ja. Är skådespelaren Thomas Bolme? Ja. Ja, förlåt att jag stör så här, men jag är resande. Och jag åkte från Jönköping i morse och jag bor i Motala och jag kom hem klockan 1. Och då hade jag satt på spioner som kom in från Kina. Jag kom hem klockan 1 och nu är klockan 3. Jag har inte stigit ur bilen än. Och jag vet inte riktigt vad det beror på, men jag tror att man blir så intim god vän med lyssnaren på något sätt. Det är ju liksom bara jag och lyssnaren. Och lyssnaren bestämmer när jag ska hålla truten. Och lyssnaren bestämmer när jag ska börja igen. Jag är helt i händerna på lyssnaren. Nej, nu går jag och lägger mig. Godnatt, Thomas. Och så knäpper de av. Eller nästa dag. Nej, men man ska ta och lyssna på Bolme igen lite. Så att jag tror att det blir en väldigt personlig relation faktiskt. En mot en. Och svenskarna har ju en rätt stor fobi, skulle jag vilja kalla för. Alltså fobi är ett starkt ord, men låt mig säga avog inställsamhet till att det är väldigt många människor som säger att vill du, kan du hålla tacktalet för maten? Nej, det gör jag inte. Nej. Eller hålla talet till kvinnan eller hålla talet till sin dotter som gifter. Så att säga. Det finns folk som föredrar döden istället för att hålla tal. Och jag vet inte om det är något nordiskt, men det är ganska vanligt. Men jag tycker alltså inte att det finns någon som helst anledning att vara rädd för det. Det finns heller ingen som helst anledning att vara rädd för att läsa högt. Om man inte ska ta betalt för det, så tycker jag inte att det spelar någon som helst roll hur man läser. Man behöver, tycker jag, inte ha någon som helst krav på sig att det här måste vara väldigt dramatiskt duktigt. Jag måste kunna spela alla karaktärer duktigt. Det tror jag inte alls. Jag tror att lyssnarna själva bildar sig en uppfattning där man fallerar. Jag minns när jag var väldigt liten och var sjuk. Jag är ofta sjuk till det. Ja, då bodde min mormor 4 hus ifrån oss på Holmariusgatan i Stockholm. Så att då kom hon hem för att mina föräldrar jobbade bägge två och för att liksom se till att man fick lunch. Och min mormor läste för mig. Hon var född 1872. Så jag kan inte tänka mig att hon hade mer än kanske 3 års folkskola eller något sånt. Och läste rätt krukigt. Men hon läste så gulligt på något sätt. Va? Hon stakade sig lite fram så där. Och jag minns faktiskt en gång när det var någon spansk historia som hon läste. Och då säger hon plötsligt, säger den. Madre mia. Och det hade ju mormor ingen aning om vad det betydde eller vad det var. Madre mia. Så hon trodde hon hade läst fel. Men jag minns det där, det var så rart av henne att försöka
Och jag visste faktiskt vad Madre Mia var. Men att någon sämre uppläsare än min mormor har jag aldrig hört. Men det spelar ingen roll. Det var viljan från hennes sida att det ska åtminstone ha något kul. Och vi kunde inte spela 500 som vi ofta gjorde ett kortspel. Jag var för febrig och så. Så det var perfekt att ligga där och få en saga eller en historia uppläst för sig. Och varför säger jag det? Jo, jag vill nog påstå att ni ska inte vara på något sätt skraja för att läsa. Alla som överhuvudtaget kan läsa, och det kan ju de flesta, läser tillräckligt bra för att lyssnaren ska förstå och uppskatta det ni kommer att göra. Sen finns det ju naturligtvis, om man vill utveckla och bli bättre, så finns det ju naturligtvis knep. Jag kan ju säga att när jag läser in en bok så tar det lika lång tid för mig att förbereda inläsningen som att läsa in den. Jag måste, tycker jag, stryka under alla ord som ska betonas, så man vet vad handlingen är. Jag måste numera också sätta ut kommatecken, för det har författarna slutat med. Och jag är rätt säker på att ni allihopa har läst böcker någon gång där ni inte fattar vad det står. För att det finns inga kommatecken. Och då blir det liksom, det fattar jag inte. Så går man vidare. Men det kan inte jag göra riktigt. Det jag läser måste jag förstå. Annars kommer lyssnaren inte att förstå det. Och då kommer man att säga, det ska komma där. Ja, då förstår jag, det där hör till det och det här hör till det. Okej. Det är ju lite grann knepigt att överföra en skriven bok till uppläsning, därför att det står ju alltid sa Pelle, och så är det en replik till sa Stina, och så är det en replik till sa Pelle. Ja, men det är klart, men måste man ha med dessa Pelle? Det är ju två som pratar, det är klart att de fattar att det var Pelle, och sen är det Stina och sen är det Pelle. Så jag är benägen att försöka ta bort och få tillstånd att ta bort alla de där sa han, sa hon, tillade han och så vidare. Och dessutom så skriver författarna ofta, och det är lite kinkigt då, där det står: ge dig iväg härifrån omedelbart, annars slår jag ihjäl dig, viskade hon. Fan också. Och det är klart att man har läst: ge dig iväg härifrån, viskade hon. Ja, det går inte. Så att då skriver jag en liten krummelur under viskade, så att ögat ser att det var något där. Jag har viska, bra, tack. Och det är klart att sen vill jag ju hemskt gärna ha ortsnamn och utländska namn så korrekt uttalat som det går. Va? För att om vi tar till exempel Guillous Vendetta, en av Hamilton-böckerna, utspelas på Sicilien då. Och där är det mängder av ordsnamn. Och om man bara gissar hur de här uttalas, så kan man vara säker på att 200 stycken av de som lyssnar på boken har just varit på Sicilien och firat semester det året och vet precis vad orterna heter. Så att det är kinkigt. En ort heter det Trapani eller Trapani till exempel. Och då får jag reda på vad det heter. Jag kan säga att Reine Brynolfsson gjorde inte det när han läste in Millennium-böckerna. Där säger han till exempel att genomgående att det är en dam som har en villa utanför Marbella i en liten by som heter Puerto Panos. Och det vet alla som har varit i Marbella att det heter Puerto Panos. Och det är sånt som gläder konkurrenterna. En annan lite sån här anekdot är när stackars Christer Henriksson läste in Harry Potter-böckerna. Så kallar han, det var innan filmerna kom, så kallar han ju Harry Potters väninna för Hermione.
Och det är, så vet jag begriper, ett först ett korrekt uttal på ett grekiskt flicknamn. Men sen kom ju filmerna och då vet ju alla barn som lyssnar på mig. Ja, hon heter ju Hermione. Det fan heter hon Hermione. Men då säger Christer, det struntar jag i att de där engelsmännen inte kan uttala namn på riktigt. Ett värre exempel är när Janne Wallercrantz läste in Da Vinci-koden. Och är det många som har läst den? Ja. Och då var den recenserad i Kulturkvarten i radio eller vad det var. Och då hade en tjej som var expert på Opus Dei och sa om det här stämt och så här. Oh, och av en händelse så säger då intervjuaren, vad tyckte du om inläsningen då? Jo, jättebra. Jag hade väl tyckt det var skojigare om man hade sagt korgossar genomgående istället för korggossar. Och då var det ju fem man som blev fullständigt paralyserade. Wallercrantz, tekniken, kulturlystan, redaktören. Har han sagt korggossar? Ja, det hade väl då, Jan, han hade väl sett framför sig några här pojkar som åker in i korgar och åker på. Så att, men sånt händer. Men jag tänkte, för att inte jag ska behöva prata, jag tänkte just er, och först Stefan kanske, och provläsa. Jag kan komma med några synpunkter. Här. Ja, det kan vi göra. Jaha. Hör ni mig? Nej. Inte nu heller. Nej. Gör vi så. Så hör ni mig nu kanske? Mycket bra. Mm. Hopp. En påse pengar, en av lättlästa böckerna. Världens dyraste toapapper. Kajsa har hittat 40 000 kronor. De bara låg där, som om de väntade på henne. Varför de nu skulle göra det? Det har hon aldrig varit med om, att någon väntar på just henne. Förutom Kara förstås. Men det är ju en helt annan sak. Och vad är karlar värda jämfört med 40 000? Som vanligt på söndagar hade Kajsa varit ute och sprungit. Det gör hon i skogen, alldeles bakom huset där hon bor. Det är ingen stor skog, men den är risig och snårig och tät. Det är svårt att ta sig fram om man inte håller sig till elljusspåret. Och det gör Kajsa. Nästan alltid. Man kan säga att hon inte lämnar spåret om det inte är nödvändigt. Men det var just vad det var den här dagen. Nödvändigt alltså. Kanske berodde det på ärtsoppan hon åt till lunch. För det kunde väl inte varit chokladbullarna på fikat. Fyra stycken kanske var det för mycket. I alla fall så började det plötsligt kännas konstigt i magen. Det väsnades, kurrade och tumlade runt. Jag kan hålla mig, tänkte hon och fortsatte springa. Men inte så långt, för snart upptäckte hon hur besvärligt det var att springa med tumlande mage. Jag kan inte hålla mig, tänkte hon och tvärstannade. Snart skulle det vara för sent. Nöden har ingen lag. Kajsa rusade kvickt in bland träden och plöjde sig fram bland spretande grenar och täta buskage. När hon var utom synhåll från spåret drog hon snabbt ner byxorna och sjönk ner på huk. Det var som en befrielse. Så lättade hon kände sig. Fri och ensam långt inne i skogen. Men strax upptäckte Kajsa att hon inte var så ensam. Var det inte någon som tittade på henne? Jo, där kikade de fram bland träden. Fåglarna som flaxade och kraxade som om de skrattade. Och myror som kröp längs smalbenen. En mygga stack henne i baken. Och flugor surrade runt hennes ansikte som om hon var en gammal plog. Nej. Som en gammal sophög. Oftast tyckte Kajsa om djur, som snälla hundar och liknande. Men just då hatade hon djur. I alla fall de här odjuren. Hon skrek tillbaka åt fåglarna och viftade efter småkrypen. Och så såg hon sig omkring. Och såg
Ja, det var då hon såg det. Först upptäckte hon bara plastpåsen. Den låg slängd under en gran alldeles bredvid henne. Det var inget konstigt med det. Folk slängde ju sin skit omkring sig hur som helst. Men en papperslapp stack fram ur påsen. Det var den som fick Kajsa att haja till. Var det verkligen? Ja, visst var det väl det. Och när hon sträckte sig efter den så såg hon att det var inte någon vanlig papperslapp, utan en sedel. Oj, hon tittade nervöst omkring. Var det någon som drev med henne? Satte någon gömd i buskarna och flinade? Var hon med i dolda kameran? Nej, hon såg inte en levande varelse, förutom odjuren. Försiktigt tog hon tag i påsen. En helt vanlig ICA-påse. Från affären de själv brukar handla. Och den var alldeles full av 500-ringar. Eller full och full. 80 stycken i alla fall. Och 80 är mycket. Åtminstone när det handlar om 500-ringar. Det räcker, Stefan. Tack. Jag frågar, har du läst den här texten förut? Nej. Det skulle jag vilja säga, det går inte. Men. Det är alldeles för bra. Ja, det var jättebra. Ja. Jo, det är någonting som Malin visar sen. Från lättläst. Såg ju det igår. Lättlästa böcker är skrivet så som jag skriver manus när jag föredrar. Alltså de här kommatecknarna. Att man börjar på en ny rad. Att när det ska vara ett litet, när det ska vara ett litet paus, ja, då är det ett extra mellanslag mellan raderna. Den är ju skriven på så sätt. Den var ju skriven som ett läsa högt manus för mig. Så det utnyttjar jag. Okej. Men Stefan, vi måste få bli författaren. Författaren. Thomas Strömstedt. Ja. Nej. Jag kanske pratar väl, men jag hör illa. Thomas Dömstedt. Ja. Nej, alltså, jag undervisar nämligen i ljudboksinläsning. Det finns en kompetensutvecklingsinstitution här i Göteborg som heter Trappan, som ni kanske känner till. En fullständigt enastående historia. Som faktiskt aldrig skulle kunna hända i Stockholm. Eller kan det i Göteborg. Och det är skojigt att undervisa. Oftast är det är ju mest skådespelare och ibland operasångare. Och första försöket är alltid rätt så dåligt. Så att det är väldigt tacksam vecka man har i övrigt. Då börjar och sen påpekar man att tempo, läs inte för fort, dra inte ihop saker och ting, passa på att göra paus efter någonting som är lite dramatiskt och så vidare. Och eftersom de flesta är ganska dåliga första gången och väldigt bra sista gången, så tror alla att de har lärt sig fantastiskt mycket under den här veckan, så det är väldigt tacksamt. Men det var ju intressant det du sa, att det här är skrivet på ett sätt som att det är lätt uppläst också. Jag tyckte till exempel om att du läste, och det tydliga på att det står mellanslag, men säger att skogen var risig och snårig och tät. Nej, det är så inte. Nej. Risken är att man säger att skogen var risig och snårig och tät. Och då hinner man inte med, va? Utan ta tid. Folk har en benägenhet att dra ihop saker och ting lite för fort. Man kan aldrig, tycker jag, nästan läsa för långsamt. Däremot kan man läsa för fort. För fort gör att man inte hänger med riktigt, va? Och hänger man inte med så känner man sig lite dum i huvudet. Och det är ju inte bra. Men långsamt kan man möjligtvis tycka vad långsamt det går. Men det är aldrig fel. Hellre för långsamt än för fort. Så jag tycker ditt tempo, Stefan, var jättebra. Nu visste du förmodligen inte vad som komma skulle, men jag skulle nog ha
färgat lite mer när hon kommer springande och börjar korra i magen. Snart skulle det vara för sent. Så att alla begriper, snart skiter jag på mig. Där kan man skoja till lite. Fint dramatiskt tycker jag när du säger, ja visst var det väl det. Det vill säga en 500-lapp. Så lite behövs det för att det ska bli spännande. Och det är klart att mitt grundtips när man ska göra en högläsning är väl att man ska hinna läsa boken först själv. Jag läste den där på tåget mellan Skövde och Göteborg igår. Så att det tar inte mer än en timme, och då ska ni veta att jag läser väldigt långsamt. Jag läser innantill på samma sätt som jag läser högt. Så det tar lika lång tid för mig att läsa en bok som det tar att läsa högt. Och det tror jag någon yrkessjukdom, men jag har alltid gjort det. Jag förstår inte folk som kan läsa 4 böcker om dagen eller sådär. Jag fattar inte hur det går till. Och när det är sån här modern läsning att man bara läser det här i mitten, så var någon slags taktteknik man hade på 80-talet. Det vill säga man kommer aldrig ihåg boken, men jag kommer ihåg boken i decennier därför att jag läser så långsamt. Så att hinner ni så skulle jag rekommendera att ni läser igenom boken först. Som sagt, för det mesta så tar det inte så lång tid. För det underlättar att man vet hur boken slutar. Den här boken till exempel är en djupt omoralisk historia. Som börjar med att den här, när hon hittar de här 40 000 kronorna, så säger hon, ja, nu borde jag ju gå till polisen med de här pengarna naturligtvis. Det är ju så man får lära sig. Hittar man en påse pengar så klart att man går till polisen. Men det blir liksom aldrig av. Och en 500-lapp kan man väl ta. Så, och det är klart att hon var i nalla på de här pengarna. Så, och dessutom har hon 2 älskare. En på måndag, onsdag, fredag och en på tisdag, torsdag, lördag. Och den ena, och de kallar för Bill och Bull. Bull kallar hon det eftersom han äter så mycket bullar. Bill heter Bill. Och det gäller bara att hålla reda på vem det är som är där. Söndagarna är ingen där. Det är då hon är ute och springer. Och sen blir det, då tycker man att det här kan man inte hålla på. Men då tycker jag att det är rätt praktiskt. Men sen slutar det ännu värre omoral. Så att den är förvånansvärd i sin utveckling. Och det där är ju kul om man vet från början att så här kommer det att sluta. Då kan man lägga på den här tjejen rätt mycket elakheter och så att man till och med kan tycka lite illa om henne. För hon blir också väldigt illa behandlad mot slutet. Så att jag skulle aldrig på ett professionellt sätt kunna läsa in en bok utan att läsa den först. För att jag menar, det är ju författarens privilegium att måla ut en figur i början som hygglig och sympatisk och gullig och så vidare. Så visar sig att, vad fan, det var ju den som var, det var ju skurken. Och det bör man ha med sig i alla fall. Och veta att, inte allt för gullig. För att det får inte bli för stor chock på slutet när det visar sig att det där var skurken. Nu ska jag vilja att någon annan, Stefan är skådespelare, det här är ju fusk. Är någon annan som vill läsa ett litet stycke? Jag får kritisera lite mer. Ja, jo då. Vad var det jag sa om svenska? Ja. Ja, men vad härligt. Håller du micken då, Stefan? Ja, jag ska hålla micken. Ja, ah, vad härligt. Hon gjorde faktiskt det. Nu efteråt förstår hon det knappt.
för hon är inte direkt lagd åt det tjuvaktiga hållet. Hon brukar nästan aldrig stjäla så att det märks. Tvärtom har hon en mycket hög moral. Det tycker hon åtminstone själv. Men hon är också praktisk och ganska ekonomisk. Att låta en hel påse pengar bara ligga och ruttna bort tyckte Kajsa var ett förfärligt slöseri. Hon tog upp en näve med sedlar där hon satt i skogen. Så perfekt. Vilket utmärkt papper, tänkte hon. Precis vad jag behöver. Det finns ju ändå så många. Och det ser mjuka och fina ut. Världens dyraste toapapper. Okej. Men det finns faktiskt nedlägen. Men hon hejdade sig i sista sekunden och lyckades stå emot frestelsen. Kajsa är ju som sagt rätt ekonomisk och sparsam. Istället sträckte hon sig efter blad från en hasselbuske. Så enkelt var det ibland att spara flera tusen. Alltså jag ska inte sticka under stolen att det var en viss skillnad. Det är det. Men inte så stor. Det tycker jag verkligen inte. För det första så tycker jag att det är jättekul med dialekt. Du är uppenbarligen bohuslänska. Ja. Göteborg är nämligen en av mina andra hemstäder tycker jag. Nordhatting. Ja. Jag är Nordhatting. Säder. Och jag är oerhört förtjust i dialekter. Och det är klart att har man en dialekt ska man absolut använda den. Och sen tryckte du faktiskt på och gjorde dramatik på den och sa hon tog den. Och då blir det, det behövs inte mer än så blir det jättespännande va. Och du tryckte också på ett ställe där jag sa förfärligt. Och det är klart när man ser att det står förfärligt så går det inte att säga det var förfärligt. Det, jag tror att det var automatiskt när man ser ordet förfärligt så väcker det någonting va. Och den där läsningen kommer ganska spontant av sig själv. Va? Det var förfärligt. Och så lite behövs det. Sen kan man då i mindre dramatiska bara läsa på. Jag tycker det var jättebra. Ja. Och fullt begripligt. Och du fick ju till och med spontana skratt. Och det är det roligaste vi vet som skådespelare. Och när man får skratt så då har man lyckats. Eller om lyssnarna tycker det här var obehagligt. För ni kommer att läsa lite läskiga saker också. Jag tycker det är roligast att läsa in barnböcker. Barnböcker, ungdomsböcker, de är för det mesta utmålade på ett mycket större, bredare penseldrag. Det är läskigare figurer, det är spöken och det är monster och det är... Och dessutom, barn kan man dra på mycket mer av. Är det spöken så kan man dra på med spöken. Det är svårt att göra. Vuxna blir så nej men lägg av nu va. Vi kan väl hitta på själva. Jag behöver inte tala om att det här är obehagligt. Men jag tänkte på det där med att dra ihop. Som du inte gjorde. Skogen var risig, snorig och tät. Om ni går ihåg valkampanjen 2006 tror jag, eller 2002 kanske. Då hade ju sossarna, de tryckte på någonting som de själva liksom i sina valtal hela tiden sa. Vård, skola och omsorg. Vad är det för någonting? Vård, skola och omsorg. Är det ett begrepp? Och jag sa, herregud, det är ju era tre viktigaste områden. Då kan ni liksom inte dra ihop det till ett ord. Va? Då blir det ju bara en paroll eller en... Utan vi måste prata om vården, skolan och omsorg. Först då blir det begripligt. Annars är det ingenting. Det betyder ingenting annars.
Så därför är det bra att man håller isär så där lite grann. Jag inte vet jag vad jag ska säga nu. Är det någon som vill fråga någonting? Brukar ni lyssna på ljudböcker? Förlåt? Och stryka. Ja, men det där är egentligen sant. Att folk ofta lyssnar på ljudböcker i samband med något annat. I samband med arbete. Jag menar långtradarchaufförerna, och det tycker jag är jätteskojigt. Det har ju då bildats olika tradarbibliotek på de största mackarna. Och det är en oerhörd omfattning på det där. Och jag förstår att de stackars långtradarchaufförerna har tröttnat på att lyssna på, om de åker Luleå och Stockholm, först Radio Umeå, sen Radio Sundsvall och sen Radio Gävleborg. Och samma tjafs hela tiden, i stort sett. Och kanske inte P2 är deras starkaste sida. Nu är jag lite förhållslag. Och de har upptäckt, nej men kanske man ska lyssna på en bok. Och det är ju intressant att de kan köra bil. Och samtidigt lyssna på jättespännande deckare. Att de vill liksom köra iväg. Folk som städar, istället för att höra på dammsugan, har man hört om strykning, ja, det var väl nytt. Blir det bra, strykningen? Ja, kul. Ja, förlåt, varsågod. Jag kan säga att det är ett vitsord som jag har fått många gånger. Att jag har lyssnat på dina böcker, men jag somnar alltid. Och jag vet inte om det är en komplimang eller inte. Nej, jag somnar aldrig. Alltså du. Ja. Men jag vet inte vem det var som sa, var det du som kände någon? Eller? Det var någon vars svärmor. Det var du, ja. Och berätta det. Min svärmor har blivit, hon har alltid varit läsare, och så fick hon gula fläcken och kunde inte läsa längre. Och fick då hjälp med först talböckerna och sen ljudböckerna. Så hon har lyssnat väldigt mycket de senaste 10 åren på just det här mediet. Medan min svärfar har läst sporadiskt några McLean och Ernst McLean, tror jag det var, han hade 4 stycken i bokhyllan. Han har läst väldigt sporadiskt, men det verkar som att den här sociala situationen, att hustrun tidigare satt och läste en bok, det var ju liksom en sak. Då kunde man åtminstone hallå och skrava något kaffe sådär, kan man säga, rakt ut så. Men efter att hon började plugga igen öronen så tyckte han att det blev så tråkigt. Så att de senaste 5 åren så har han börjat läsa. Så när hon pluggar in ljudböckerna, då tar han en redig bok och så sätter han sig bredvid och läser. Men det var också någon som hade en bekant, jag tror det var en äldre dam, som hade sömnsvårigheter och hade sovit dåligt i ett decennium. Alltså svårt att somna. Låg vaken och kastade sig. Och prövat allting. Och så började med ljudböcker och somna direkt. Så att det har även en viss sjukvård. Ja. Ja. Jag skulle fråga dig några saker, för alltså tips. Jag skrev ner några punkter där, så att se om du tog med dem. Annars tänkte jag att jag skulle ta upp dem. Nu har vi lite tid att tala tillsammans. När du läser in, hur sitter du då? Jag har alltid ett litet bord. Och sen har jag då en liten ställning så här. Där bok. Nu är det mera, har jag ingen bok längre, utan jag får ju alltid A4, en sån bibba med A4. För att boken är aldrig tryckt när jag läser in den. Så att de gör ett avdrag på A4, så man får sitta så här. Eller rättare sagt, i varje bladbyte får de klippa, helt enkelt. Nu ska jag faktiskt försöka mig på en sån här läsplatta.
Jag är så tekniskt obildad och det tar mig lång tid innan jag kliver in i de nya medierna. Men jag har förstått att de här läsplattorna borde ju vara perfekt för inläsning. Det var bara liksom, så går all den här tiden på att vända blad och går ju bort då. Dessutom kan du ställa in texten på den storleken som du behöver. Utan att, alltså, beror det på hur pigg eller trött man är. Liksom höjer det. Men då skulle det som jag reagerade för att han sa Thomas, det var att han visade på stället att den här pärmen med A4 står upp. Mm. Och vad är vitsen med det? Jo, det är att han inte hamnar där. Alltså han bör, du kniper inte ihop magen. Alltså det är den här andningsvägarna. Alltså att försöka sitta som jag, om ska man säga det så här, försök sitta så riktigt som möjligt. Då vet ni allihopa hur långt man sitter riktigt, eller hur? Man ska sitta på sitt ben, man ska inte sitta där och man ska inte sitta där. För det här med fria andningsvägar gör jättemycket hur rösten låter. Vi har den bästa rösten när vi har fria andningsvägar. Och det finns ju de som står upp, antar jag. Ja, det vet jag. Men att läsa 5 timmar om dagen som du gör, det är lite tufft att stå upp. Jag vet inte, jag tror inte jag sett någon som står upp faktiskt. Nej. Däremot, om man dubbar filmer till exempel, då står man verkligen nog upp för det mesta, för det gäller att vara lätt att komma in. Det är ju kul på att dubba, jag tycker det, i alla fall. När mullvaden börjar prata. Jag gjorde mullvaden i Narnia eller vad det. Och då kommer där början. Och då är det lite för mycket layback om man ska sitta. Va? Så där står jag. Men annars så tror jag att man sitter. Och det är till och med så att tekniken säger för det mesta att när man börjar här uppe, va, och läsa, och så läser man ner så här, va. Och när man kommer här, då är man för långt ner. Va. Då är rösten inte mer, för micken är ju här uppe. Va. Så jag tror jag ska lyfta, eller sänka micken lite. Då sänker jag micken så att den är här. Va. Så man får liksom sitta så här och läsa. Men det är just för att man inte ska hamna här nere när sidan är klar. Thomas och jag pratade igår om vad man kan göra med, när vi pratade om rösten i stort pratade jag om då, men då är det som så att som vi har ett yrkesliv som skådespelare, så har vi ju tränat väldigt många år för att komma upp i en viss nivå som är lite lättare att hålla fast vid genom enklare övningar och sånt där. Men vad kan ni göra om ni vill framförallt förbättra er artikulation? Det är ju oftast det. Och då, ni vet allihopa, ska man artikulera bra så ska man röra mycket på munnen. Alltså man ska röra på de delarna man jobbar med. Läpparna framförallt, tungan och käken. Men det finns ju ungefär som med det finns en fobi för att prata inför folk, så har vi lite grann en fobi för att röra ansiktet för mycket. För det är något, vi har någon sorts cool effekt med att inte röra ansiktet för mycket. Men det är, och det, när man då börjar med att röra på läpparna ordentligt för att forma de ljuden ordentligt, så känner man sig jättefånig, för man tror att man ser ut som vad heter han nu, detektiven som amerikanska skådespelaren som jagar, som ett djurdetektiv, Jim Carrey heter han, va? Alltså, som jobbar med hela ansiktet, men det gör man inte om man bara, alltså artikulerar man ordentligt så ser man inte ut som Jim Carrey. Man ser inte på mig ut. Så det är ju en av varianterna. Men jag har haft en logoped som sagt att det minsta du ska göra när du ska öva upp eller värma upp inför någonting, det är att köra rullande R. Så tungan är så oerhört väsentlig för hur vi formar ljuden, vokalerna och konsonanterna. Så att få igång tungan gör halva arbetet, som att gå in på toaletten och sen så stå där och rulla på ärren åtminstone den här liten halv minut eller någonting sånt där, så är du bra mycket tydligare efter det än före. Vi har ju en benägenhet i svenska också att dra ihop orden. Jag tycker för stackars invandrare måste vara väldigt svårt att lära sig svenska. Vet ni vad artna är till exempel? Artna. Ändå tror jag att ni säger det dagligen. 1800-talet. Eller 1900-talet.
Säger inte 1900-talet? Ja. Vad gör du nu? Jag går på Tekniska högskolan. Vad går du? Tekniska högskolan. Tekniska högskolan. Var ligger den? Så får man höra de härliga tornedalingarna och säga, ah, det är 1800-talet. Ja, det är skillnad det. Att, det kan vara lite knepigt. Du har inga fler frågor? Vad sa? Du har inga fler frågor? Nej, jag har inga fler frågor. Nej. Ni kanske har. Vad ska du spela för roll i morgon? Jag ska spela mig själv. Det är min favoritroll. Jag har gjort en vet inte nu. Vi har spelat en soppteater. Vi ser mellan 12 och 1. Man serverar soppa, det är oerhört trevligt. Och det är en längd på föreställningen som jag tycker väldigt mycket om. En timme. Och vi satt och spånade, konstnärliga chefen för soppteatern och jag. I våras. Han ville att jag skulle göra någonting. Kan inte göra typ ett Sven Wollter-program fast med dina erfarenheter. Lite Zorba och lite spela på taket och lite... Ja, kan jag. Eller man skulle göra en tysk 20-talsrevyföreställning. Ja, det kan man göra. Man kan, men vad skulle du vilja göra? Ja, slasföreställning kan jag tänka mig. Det räcker. Man kan slasa hur mycket som helst om man bara skulle kunna göra. Men så berättade jag att när jag, i gamla Klara i Stockholm på 50-60-talet, ja kanske innan dess, men till och med 65 kanske, så låg alla tidningar i Stockholm låg i Klara. Och det innebar att eftersom det var så mycket tidningar så var det väldigt mycket journalister och författare. Och eftersom det var så mycket journalister och författare så var det väldigt mycket restauranger i Klara. Och den finaste restaurangen var Tennstopet som låg på Vattengatan. Bara liksom 100 meter från Stockholms stadsteater. Och på Tennstopet så var det en viss rangordning. Nians bord var finaste bordet. Och där satt bara de som var något. Lars Forssell, Per Åderström, Beppe Wolgers, Slas, Per Anders Fogelström, Per Wahlöö och Maj Sjöwall. Ville Moberg, Fritjof Nilsson, Piraten ibland. Och där tyckte jag när jag var 17 år att jag platsade. Så där trängde jag mig in. Jag hade ju ändå ett eget önskeprogram på Sveriges Radio. Så jag var ju fullt i nivå. Men så det är egentligen... Föreställningen heter Nians bord. Det handlar om de här gubbarna och mitt förhållande till dem. De tyckte ju inte att jag hade där att göra. Så jag blev oerhört tråkad av de här gubbarna. Ja, gubbar och gubbar som jag säger. Jag upptäckte att de var ju 35. Så jag förstår inte hur de fick gå ut. Men jag förstod, långt senare förstod jag att de tyckte att jag var lite för ung för att bli alkoholist vid 17 års ålder. Så det var därför de försökte tråka bort mig från båten. Och så det är bara texter och sånger av Slas, Per Åtström, Lars Forssell och Beppe. Så jag ska försöka ha någon sångröst kvar imorgon. Var någonstans skriver du? Stockholms stadsteater. Ja. Så ni är välkomna upp imorgon? Ja. Nej, men den här kommer vi att köra länge. Ja, och då kommer det ner till Göteborg också. Ja, ja, ja. På Göteborgs stadsteater, ja. Det är övertygad om att det kommer att hamna där också. Tack Thomas! Tack.